Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalendervideo. Idag ska vi öppna inget mindre än Niveas adventskalender. Och den här kalendern frågade jag er på min Instagram, vill ni se den öppnas eller vill vi bara prata om den i live? Och ni var så många som bara, men vi måste få se Nivea. Och det är så kul att se hur många som älskar Nivea. Ni vet att jag har jobbat med Nivea i drygt ett år, kanske lite mer. Och jag älskar ju Niveas produkter och har så mycket kärlek för det här märket. Det är ett så bra budgetmärke med så bra produkter. Så jag ville också öppna den om ni ville se den, och det ville ni verkligen. Så idag ska vi öppna Niveas adventskalender tillsammans. Jag har fått den här ifrån Nivea. Och jag vill att ni ska komma ihåg att jag jobbar väldigt mycket med Nivea. Så jag har ju liksom regelbundna samarbeten med det. Men jag sa det, vet ni vad? Vi behöver inget samarbete för den här videon, Nivea. I will open it! Och jag är så himla taggad. Men vi ska då öppna den här. Jag har fått den av Nivea som sagt. De har också en manskalender i år. Som jag såg en liten minispoiler någonstans. Jag kommer inte ens ihåg vad det var. TikTok kanske. Och den såg jättefin ut. Om ni vill att jag ska öppna den till exempel i live eller så, så gör jag det. Jag funderar på om jag skulle ha en specifik live där jag bara öppnar manliga adventskalendrar, men jag vet inte riktigt säkert. Hur som helst, om du inte vet vem jag är, tjingelichong, jag heter Margareta. Och så här år så öppnar jag jättemycket adventskalendrar. Och i år så öppnar jag lite drygt 50 kanske. Och ni röstar och vi öppnar det absolut smaskigaste på skönhetssimmen. Och nu kör vi, för jag orkar inte höra min egen röst en enda minut till. Okej, okay, let's go. Och nej, vet ni vad, ge mig en sekund, jag ska hämta min pincett. Jag har uppgraderat mig i år med en sån här, det är en spatel, för den är också lite vass på andra sidan, så jag kan, ni vet, mörda saker. Och nej, här har jag valt tvåan och trean och fyran och femman. Den här är alltid så svårt att se. De är ju alltid jättefina Niveas adventskalender tycker jag, men de är ju svåra att hitta. Här är ettan, den är mitt framför mina ögon. Åh jävlar vad våldsamt den flög av. Okej! Det här tror jag är deras nya deodoranter, eller det här är i alla fall deras antiperspirant. Fresh Orange. Mmm. Luktar jättefräsch. Okej, okay, vi har en fullstorlek deodorant i första luckan. Det är det som är härligt med Nivea tycker jag. Här har vi liksom lite på hela hygienhimlen liksom. Tvåan hade vi här. En liten Labello. En Labello, vi har fått Blackberry Shine. En perfekt, det här är alltså ett läppbalsam med färg i. Som doftar så sjukt jävla gott. Du vet, när jag var liten så åt jag de här. Snälla. Vem är jag ens? Förlåt att jag kände det. Ni kanske inte ville veta det om mig. Men hur som helst så gjorde jag det. Det är vad det är. Och den här är så jäkla lik Black Honey ifrån Clinique. För er som inte vet det. Okej. Okay. Åh, jag skulle snärta iväg den, men jag missade den. Okej. Okay. Tre. Soft! Okej. Okay. Soft är ju typ en utav Niveas mest populära krämer. Och av en anledning. Det är en supertrevlig all around kräm som funkar i ansiktet, på kroppen. Man, kvinna, barn. Vilken könstillbehörighet du vet, vilken könstillbehörighet du än tillhör och vilken ålder du än är i. Otroligt trevlig liten kroppskräm. Jag har alltid såna här sparade lite överallt i huset. Bra att slänga ner så i beachbägen eller sportbägen eller idrottsväskan eller handväskan. Sen har vi fått en full storlek. En helvete. En full storlek sensitive SPF 50. Nivea gör otroliga SPF. Och min absoluta favorit är den som heter Triple Protect. Den är så bra, den är så tunn. Jag vet inte hur många gånger jag har gått igenom i sommar. Men sensitiven kommer på, alltså de har många solskydd hos Nivea vill jag säga. Och den här kommer på typ plats 2 eller 3, jag vet inte. Och den är svinbra, det är en sån här klassisk lotion formula. Alltså du vet, tänk typ en vanlig hudkrämsformula. Men den är snäll, den är sensitiv, den är helt parfymfri. Passar återigen vuxna, barn, kvinnor, män, vem du vill. Och är otroligt trevlig, inte heller speciellt klibbig på huden, utan den sjunker verkligen in och lämnar ingen residue. I really like that. Okej. Nej men nej fan, jag vet inte om det är jag som är blind eller om den bara med flit har gjort det här svårt. Är vi på 6? Nej, vi är på 5. 5. Där. Låt oss se. Oh, de här är ju det enda. Du vet, det här säger jag varje år. Jag tycker att det är lite tråkigt. De här är ju inte dåliga face maskarna. De är faktiskt riktigt trevliga om jag får säga så själv. Men det är liksom lite, jag vet inte, det är någonting som ger mig lite så här. Ni vet, ni har så mycket roligt i ett sortiment. Ge mig något roligare.
Men det är inte tråkigt. Den är trevlig faktiskt. Perfekt när man ska någonstans typ över natten och sånt också. Bara vill ha en god kräm på kvällen. Nu är vi på 7 eller? Nej, jag kan inte räkna. Åh, yes. Nu kommer vi till, alltså jag har så jävla torra händer ju. Och förstår ni vad torr man blir av att röra papper så här hela dagen? Du vet, alla kartonger och sånt. Det här är i alla fall Niveas 3-in-1 Repair Hand Cream. Den här är så bra. Den här luktar också, du vet, Nivea för mig. Jag förstår inte människor, det finns alltså en del människor här i världen som inte gillar Nivea-doften och man bara, va? Du är ju sjuk i huvudet. Nej, okej, sjuk i huvudet är väl att ta i, men ni förstår vad jag menar. Det här är i alla fall till priset marknadens bästa handkräm. Alltså ingen diskussion. Ingen diskussion. Alltså Nivea har ju liksom några av världens bästa produkter, punkt. Det är en otroligt maskineri, jag är så imponerad av Nivea och deras arbete så det finns inte. Men sjukt trevligt. Jag behöver inte gå in på min förkärlek om Nivea, ni orkar inte höra det en minut till. Men jag älskar verkligen Nivea och det där är svinbra. En liten Labello, de vill att vi ska åka på semester. Vi har fått deras Labello med Sun Protect SPF 50. Vad var det för 2 veckor sedan när jag var på Rhodos liksom? Mm. Den skulle jag också kunna äta. Men ät inte läppsylen hörni, det är typiskt tvärdåligt. För kistan, skitbra. SPF läppbalsam är livet. Åker inte någonstans utan, jag hade faktiskt inget med mig när vi åkte till Rhodos. Eller jag hade ett med mig men det var tomt. Så jag trodde att det var fullt men det var tomt. Och jag brände ju läpparna. Det pratade jag om i videorna. För jag vloggade ju när vi var på Rhodos. De videorna finns ju uppe. Selfless plug. Jag dricker också hallonsoda idag. Jag drack hallonsoda idag. För jag behöver sockerkicken. För att hålla mig igång. Okej, nu. 8. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Åh, en baby micellär. Marknadens bästa, åh gud, ni kommer vara så trötta på mig. Ni bara, snälla, reppa inte Nivea en enda sekund. Kom ihåg att jag får inte betalt en jävla spänn av Nivea för den här videon. Jag älskar bara Nivea så mycket. Och det här är marknadens bästa micellärvatten. Alla andra kan skita ner sig, orkar inte. Jag älskar de nya. De har släppt ett nytt micellärvatten som är så här serum infused och de är skitbra, jag tycker om dem jättemycket, de funkar skitbra. Men den här jävla originalet, du vet. Ingen parfym, passar perfekt för känslig hud, du behöver inte skölja av den. Funkar skiteffektivt, tar bort smink, vattenfast, my boo. Och jag har faktiskt inte haft en sån här liten storlek. Nu ska jag definitivt behålla den här så att jag kan fylla på från mina stora flaskor. I love you boo, här har vi 9, jag älskar den, ni är nära. Vi har fått lip oil sen. Labello är ju, alltså det är ju Nivea, eller det är Beiers doft då som Beiers doft, sa jag det, Beiersdorf, som är liksom Nivea. Det här är ju Labello då. Och de har släppt läppolja, det finns 3 stycken färger. De här är otroliga, det här är en av de bästa färgerna tycker jag. Jag kommer inte ihåg vad du heter bara för det, men den heter typ så här sheer pink eller nå. Trivialt, svintrevliga. Kostar typ 65 spänn, hitta läppolja som kostar 65 spänn. Snälla, vet jag, för Niveas skull så skulle jag så ställa mig en sån ring, du vet. Sån MMA fight, heter det så, du vet, där man bara står och poundar på varandra. Jag skulle stå där för Niveas skull, så mycket tycker jag om Nivea. Och jag tar ingen kritik at this point in time. Jag bara skojar, ni får älska vad fan ni vill, jag bara älskar Nivea. Hitta något som är lika bra för samma pris, I dare you. 10, ja! Alltså förlåt, men en jävla original Nivea kräm alltså. Det är en sån jävla baby. Åh, här pratar vi modersmjölken alltså. På doft, alltså jag orkar inte. Det här är för mig, alltså det här är för mig, det kommer låta jättekonstigt. Men det här är en så sexy doft. Det här är definitionen av att lukta rent. Jag brukar prata om det ibland när jag pratar om typ dofter och sånt. Att man doftar så tvätt. Fast inte ett specifikt tvättmedel utan så, den typen av ren. Det här luktar bara rent, man har så duschat, smörjt sig och bara lägger sig i en nybäddad säng och bara. Nu rakar inte jag benen längre, men du vet när man har rakat benen. Så lägger man sig ren, insmörjd i en renbäddad säng. Och man bara känner, du vet, man bara glider runt. Ja, det är livet. Och så, den känslan som man får av det, det får jag av det här.
och det här är modersmjölken. Jag kan säga det också att Nivea, nu vet jag inte om jag får säga det här, men nu säger jag det ändå och jag ber om ursäkt Nivea. Jag vet inte om det är tidigt. I år så släpper de den här jävla Nivea-krämen på flaska, eller liksom på squeeze tube, för de som inte gillar burken. Personligen så älskar jag burken, men om du inte gör det, okej, okay, let's go. Fan vad jag tjatar, tycker ni. Men det är vad det är. Har ni aldrig varit passionerade över något? Q10 Energy. Jag älskar ju Q10-serien. Helt otroligt vad de har gjort med en så fantastisk ingrediens. Det här är då Energy-varianten som har SPF 15 i sig. Och den här är trevlig, men jag föredrar original Q10 och Q10 nattkrämen. Älskar, de använder jag jättemycket. Den här tycker jag är, den är bra liksom. Gud vad är det som låter, men jag sitter ju nere i källaren nu och jag har ju en AC här. Alltså en inbyggd AC i källaren, jag är aldrig här annars. Om inte jag, den här delen av källaren alltså, om inte nu då. Så jag är inte van vid den. Okej, okay. Lucka nummer 12 och halvvägs. Vad har vi här då? Lite wrinkle filler. Yeah bitch. Okej, okay. nu får Margareta lugna ner sig. Ingen mer hallonsoda idag. Det här är deras firming eye cream. En ögonkräm som både stramar upp och återfuktar. Jätte härlig. Även i deras Q10-serie. Och de har så mycket forskning. Alltså jag fick ju äran att åka till Niveas huvudkontor i Hamburg i våras. Och alltså jag är så jävla imponerad över deras maskineri efter det. Att jag på riktigt kan typ så. Om någon nämner Nivea i en konversation på Maxi, så måste jag gå fram och berätta för dem. Hur liksom, hur coolt hela maskineriet bakom Nivea är. Och ja, det var det. Jag ska inte tjata mer nu, jag är ledsen, men det är så jävla roligt. Okej, okay. Jag har öppnat alla 12 på den sidan. Det här uppskattar jag verkligen, att jag slipper, du vet, hålla på och byta sida hela jävla kalendern, du vet, och leta efter dessa nummer. Man bara, gumman, det är svårt nog att hålla koll på vad jag heter. Jag kan inte sitta här och snurra runt. Men hur många nummer var det då? 12 eller? Då måste vi börja på 13. Där har vi en till sån här mask, återigen, it's not a bad thing, de här är nice. Det är bara, jag vet inte, I just don't, alltså jag använder dem, det är inte så, jag har använt dem jättemycket, tycker att det är ett smidigt sätt att ha med sig när man typ så ska åka iväg över helgen och så, jag vet inte, bara, jag kan lika bra slänga ner den här, förstår ni? Men de är nice, det här är den som är för normal hund, som är lite, hud som är lite mer refreshing. Om jag ska vara ärlig så har jag dock inte använt de här maskerna på ett ganska bra tag. För att jag har ju så himla mycket prylar liksom. Så jag kan inte säga exakt hur stor skillnad det är på dem. Det där var 13, nu hittar vi 14. Vi hittar bara 24, så vi tar den. Hur många gånger? Det kommer vara mitt skämt i år, att jag ska öppna 24 innan jag får det. Okej, okay. 14. Soft. Oh, another soft one. Det här är alltså precis samma produkt, eller? Refreshingly soft moisturizing cream, face, body, hands. Ja, det här är 50 ml, det här är 75, hur fan är det möjligt? Ja, det är väl det. Det låter bara så absurt, vet, att det här är 50 ml och det här är 75. Det ser ut som att det här är 175 liksom. Okej, det är väl att ta i, men ja, jag har redan pratat om lilla softy baby. Jag älskar inte när det är samma produkt två gånger. Men det här är en full storlek, så jag kan ändå förlåta dem. Men jag älskar inte det, jag tycker inte det är asnice. Man bara, gumman, nu tar du det lugnt. Okay. 15. Minideon! Alltså vet, något år så gnällde jag över de här jävla minideodoranterna. Man bara, de måste kosta exakt lika mycket för Nivea att göra. Alltså på öret. För att det kan inte vara så stor skillnad liksom. I glas. Förstår ni vad jag menar när de beställer? Det är samma komponenter de ska ändå, du vet, göras och allt, du vet, så här. Med det sagt, har jag verkligen uppskattat att ha de här minisarna, typ när jag reser och så. Det här är dry comfort, den är sjukt effektiv. Jag har väldigt känsliga armhålor, vi har pratat om det här många gånger på min kanal. Jag har väldigt känsliga armhålor, jag älskar att använda sådana om jag verkligen behöver hålla mig torr liksom. Som jag pratat om så är jag väldigt, väldigt svettig. Men jag får också väldigt, väldigt ont i köttlarna i armhålorna om jag använder en sån här antiperspirant för många dagar i rad. Så jag gillar ju verkligen Niveas typ så krämstick. För de är inte alls lika, jag vill använda ordet starka, men jag vet inte om det har med det att göra. Den här är i alla fall nice. En liten deodorant, det är väl ingen som har tackat nej till en deodorant eller? Eller jo, det är jävligt många som stinker alltså. Tacka inte nej till deodorant hörni. Köper ni det i svenska länder? Ah jävla, fasta med nageln. Hela Bello! Är det den ljusblå? Jajamän. Det är Labello Hydrocare, den har SPF 15. Perfekt för lite så här extra SPF during the day. Älskar ju Labello liksom.
It works. If it works, it works. Så att säga. 17. Ja! Det här är ju min älskling. Alltså jag kan inte berätta för mig. Alltså jag kan inte berätta för er nog hur mycket jag älskar den här blåa body lotionen, rich moisturizing. Den här är bara så bra. Jag har den i en pump, jag har den i, alltså jag har den i alla varianter. Jag tror att de ska byta förpackningarna på till lite så här mjukare plast nu i höst också. Det känns som att Nivea verkligen gör saker för att skära ner på sin plastanvändning, som många företag gör. Och det ska bli kul att se hur den nya flaskan är. Jag har inte fått tag i den än. Men innehållet ska vara lika bra som alltid. Men vi får se. Älskar den i alla fall. En given hudvårdsfavorit. Jag använder den hela tiden, året runt. 18. Vad 17? Jo, 18. Varför skrämmer du mig? En till Labello. Har vi inte fått tillräckligt med Labello nu eller? Det här är Labellos senaste som har fått Hyaluron Lip Moisture Plus. Och de här är jättetrevliga. Och de är färgade, men de lämnar inte så mycket färg på läpparna, tycker jag. Men nu har vi, vill bara säga det, att nu har vi fått 4 Labello och en läppolja. Nu vill jag inte ha fler. Alltså det blir liksom så. Jag har bara ett par läppar, gumman. Och det blir liksom lite tjatigt. Alltså Nivea har så sinnessjukt mycket produkter i sitt sortiment. You can give us some new things. For sure. Jag älskar alla de här sakerna hittills typ. Jag tror inte det är någonting förutom de här då, kanske. Som jag är typ såhär, ja. Jag föredrar original Q10 då. Men den där är bra alltså. Och jag vill bara. Ja, de har så sjukt mycket bra saker. De kan variera sig lite mer. 19. Oj oj. Här har vi en deodorant till. En minist. En till dry comfort, det här gillar jag inte heller. I will never like this. Dubletter suger röv. Det spelar liksom ingen roll hur rolig en kalender är. Och som sagt, det skulle typ vara okej om man, vad ska man säga, har ett ganska begränsat antal produkter. Men Nivea har typ så 1000, nej vet fan, men produkter i sitt en katalog. Förstår du vad jag menar? Man bara, vet du vad, du har andra saker att lägga i kalendern. En annan deodorant. Förstår du vad jag menar? En samma. Med det sagt, den här är ju bra. Men det är samma sak med soften. Den här är svinbra. Men hallå, du har så många andra saker att slänga i. Du behöver inte slänga i samma liksom. En gång till! Okej, 20. Nej, nu ska vi se. Och det var de här små wipesen nu. Jag vet att det är så många. Jag brukar få flame för det. För att jag roastar wipes. Jag vet att det finns en time and a place for wipes alltså. Men jag använder aldrig wipes. Jag brukar spara dem från kalendern när jag ändå har dem hemma. För att ta bort typ så swatches på händerna och sådär. Men de här är bra. De är blöta så de man inte behöver dra så mycket på huden. Och de är också nice att om man någon gång typ så kampar. Eller du vet typ i den typen utav. Eller reser mycket och sådär och inte. Då kan jag ha en olja. Och smörja in först och sen liksom dra bort oljan med en sån här wipe. Det funkar ju bra, men då föredrar ju jag själv ett micellärvatten by far. Ett micellärvatten är ju svinbra och irriterar inte huden. Jag upplever att det här kan irritera lite, för jag, precis som många av er tror jag, är lite såhär otåliga. Så man bara, du vet, gnuggar liksom, och det är ju slitigt på huden alltså. Ja, I do not love it. Alltså spontant, inte wipes ute liksom. Jag tycker att wipes är ute. Jag vet inte, använder ni wipes? Det vill jag verkligen höra i kommentarsfältet, det är inte bara något jag säger. Är wipes någonting som finns i era rutiner? Jag dömer inte. Jag bara undrar genuint, för att jag ser då aldrig någon som använder wipes. Eller så bara vill man inte erkänna det, jag vet inte. You do you boo. Föredrar ett micellärvatten, testa det. 21. En kitmask. De här är faktiskt nice. Det här är Q10 anti-wrinkle-masken. Man får jättefin lyster av den här. Bra om ni ska göra något speciellt och vill ha en riktig så. Boom, jag ska se fräsch ut. Yeah, yeah, yeah. 22. Oj, det här tycker inte jag om personligen, men jag tror att många tycker om, och de här har inte funnits i kalendern innan. Det här är Skin Refining Clear Up Strips. Det är sån här, ni vet, nose strips som man sätter ute på näsan och sånt, om man har orenheter och sånt. Jag har ärligt talat typ ingen åsikt om det här, jag har inget problem med porer eller så direkt, så jag kan inte svara på om det här är nice eller inte. Men det jag ojar över är att vi har, jag tror inte vi har sett något sånt här i adventskalendern tidigare. Vi har 2 stycken luckor kvar innan Nivea ska få sin sista dom. Åh, jag har fått fullstorleken av Double Eye Makeup Remover. Om ni har en sån riktig envis ögonsminkning, vattenfast och sånt, då är det här också en av marknadens bästa. Det är en dubbelfasad grej. Du skakar, eller om du har typ liquid lipstick på dig, lägger på en liten sån här återanvändningsbar pad eller handduk, håller emot och försiktigt bara sveper bort. Tar bort allt. Och när jag säger allt,
Alltså ingen utav er kan, som använder den här korrekt, kan säga att den här inte tar bort allt. Jag har aldrig träffat en sminkprodukt, en Halloween sminkning, latex, blod, you name it, som den här inte tar bort. Nyckeln är bara, du vet, så vi låtsas att det här är en pad. Då skakar man, häller lite, lägger den mot, låter sitta lite grann och sen sveper man försiktigt. Du behöver inte gnugga, du behöver inte liksom så, bara blup, blup. Och svin, bra. Okej, okay, 23 var det. Vi ska se vad vi får i lucka nummer 24 då. Där har vi fått deras day cream. Och det här är den ljusblåa som är för normal skin. Jag älskar ju då personligen den med rosa kork, för den har ju den är lite fetare. Den här har SPF 15 i sig också. Inte så mycket SPF med andra ord, men du vet det här lilla extra bara som, ja, lite extra, så använder riktigt SPF under. Och där har ni, har vi Niveas adventskalender 2024. Är den värd prislappen först och främst? Absolut att den är. Alltså jag har inga klagomål på det sättet. Tycker jag att Nivea har möjligheten att göra en ännu bättre kalender, om det är någon som har möjligheten, så är det Nivea. Ett så stort hus med några utav liksom, alltså de har så stora monopoler på ett sätt, alltså ni förstår inte hur många Nivea burkade säljs på en dag världen över och i hur många länder. Och Nivea är ledande på jättemånga olika saker, från hudkräm till micellär, vatten, alltså you name it, i massor av länder inklusive Sverige. Och jag bara, de har så mycket möjligheter. Med det sagt, jag tycker att det här är som vanligt en jävligt nice. Jag älskar Nivea, det är så mycket bra produkter här i. Det enda jag kan känna är att vi behöver kanske inte ha så fem Labello i en och samma, och du vet de här dubbletterna. Om de bara skulle re ut det och istället lägga i helt nya produkter som vi inte har sett i kalendern innan, då skulle det här vara en 10 av 10 kalender. Men för priset så tycker jag fortfarande att ni definitivt ska köpa Nivea som adventskalender. Jag tycker att det här är en så jävla svårslagen kalender i form av, du får både, du vet, du får alla såna saker man behöver. Deo, handkräm, body lotion. Är den mest sexiga adventskalender någonsin? Nej, men den är jättefin. Det är fint innehåll, det är ett jävligt bra pris. Och jag älskar ju Nivea, så jag säger ändå tumme upp. Och så har ni ju hört vad jag tycker att de skulle ha ändrat, men jag säger ändå tumme upp, hörni. Jag vill jättegärna veta vad ni tycker om den här kalendern. Jag vill också säga att jag vet att ni kommer skriva, den är ganska lik tidigare år, och det är den. Men har jag ändå en bra kalender, tycker jag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag tävlar ut massor av adventskalendrar. Jag är helt övertygad om att jag kommer tävla ut Nivea kalendrar på typ min Instagram och sånt lite senare i höst. Och jag hoppas att ni gillar den här videon. Så hörs vi helt enkelt sen. Bra, puss och kram!